Kvällens tävlande par hade ingen aning om vad som var på gång när vi hälsade på i Norrköping. Jag befinner mig i Skärblacka strax utanför Norrköping och jag är här för att överraska pappa Jonas och son Kevin och berätta att de ska få vara med och tävla i drömpyramiden. Och jag har fått nys om att det ska vara lite familjefika hemma hos Jonas, så jag tänkte dyka in där på lite oväntat besök med de här glada beskeden. Hoppas att de blir riktigt glada och överraskade. Jonas, han har ju alltid varit väldigt hjälpsam. Hans engagemang kring ortens hemlösa är oerhört fint. Han kunde hjälpa dem med mat, hotellnätter. Det är få som håller på så här och hjälper andra på det viset som han har gjort. Kevin är alltid glad, schysst, bjuder in alla. Han är väldigt öppen person och man känner sig alltid välkommen. Och liksom, han bjuder alltid in folk väldigt bra. Pappa och Kevin är väldigt hjälpsamma, så de är värdar här. Hur tror ni att de kommer reagera? Jag tror att de kommer bli extremt glada och liksom rena full energi. Åh, det här är så spännande. Ja, jag känner spännande. Samma. Jag är jättetaggad. Nu kör vi. Kom. Nej, men vad är det här? Hej. Kevin. Ja. Och Jonas, jag är här för att berätta för er att ni ska få vara med och tävla i drömpyramiden! Hur känns det här? Jag fattar ingenting. Min mun brukar gå i ett, men nu har jag helt dum. Alltså. Det känns jävligt bra. Alltså. Awesome. Mm. Jättegrattis. Ja. Tänk krama om er. Nu kör vi! Jag hoppas att ni är beredda nu att tävla i drömpyramiden. Välkomna Kevin och Jonas, de kommer in här!